Hej och välkomna till Sundhult. Idag är det dags att flytta äggmobilen till den här nya follan som jag gjorde i ordning igår. Då får vi ta bort elen först. Så tar jag med den här till och kopplar in nästa folla då. Nu har jag ju hängt upp sig lite. Sådär. Och sen behöver vi ju komma in i med traktorn så då vi tar upp det här hörnet. Lilla traktorn, men det hade ju funkat med en ATV eller så istället. Vi har en dragkrok som vi har satt på jordbruksdraget. Fördelen med den här dragkroken är att man sitter i hitchkroken på jordbruksdraget, så då går det att sänka och höja. Lite på hur vagnen står, om jag har tagit ner stödbenen eller inte. Nu är den så låg här, så jag har inte behövt så sänkas några stödben här. Annars så hade jag haft den här veven och sänkt stödbenen med. Men nu ska det vara i ordning. Men det vi inte får glömma är att koppla bort vattnet här. Och då har vi en stopp i varje slang. Både den så det inte rinner ut under tiden som man kör, den lilla tanken inne i, och ur den. Så då tar jag med den bara i fickan. Så då är det i ordning där. Vi ska ha med den här pinnen som vi använder om det skulle ha kommit något ägg under vagnen, till exempel ett skitigt ägg, så kan vi ta sönder det med den pinnen. Eller så kan man vifta fram någon höna någonstans. Sen får vi lossa presenningen som skyddar vattnet. Nu ska vi ha med dem. Pinnarna då till nästa ställe. Sådär. Just, måste ju öppna nästa. Nu har jag i år så har jag testat att ställa äggmobilen hela tiden så de har kvällssol. Och när jag gjorde det så då går de in lite bättre, sätter sig
där vi vill på pinnarna. Då blir det ljust vid luckan och så blir det mörkt på sidorna. Och då hoppar de undan, de hoppar in i vid luckan och sen så hoppar de undan från kvällssolen och gör plats för de andra som ska hoppa upp. Kan vi ju nu, eftersom vi låg så lågt där bak, så sänkte jag lite här fram så att inte ska riskera att köra emot. Vi får glömma stödbenet också. Så bra. Fördelen med att använda ett husvagnschassi är att det då finns handbroms också. För häftigt här. De har ju vattenklockorna. De hänger ju bara fritt. Nu gäller det ju att hitta något bra ställe som inte lutar för mycket. Då behöver man inte justera. Mycket. Det är inte så lätt att justera den i sidled. Men stödbenet kan man ganska lätt justera den längsled. Men det gäller att hitta hyfsat bra i. Om man tar och tittar hur det tittar här, så ser vi att vi ska höja den lite. Det kan vi ju då göra med stödbenet. Nu har vi den i och så drar vi handbromsen för säkerhets skull också. Brukar jag för att göra i ordning så fort som möjligt så hönorna ska få komma ut. Enklast möjliga det här. Man behöver inte krångla till allting. Där får vi ta och köra ut med traktorn också innan det går att stänga igen.
tar vi samma sida här nu. Får ju bli till nästa folla. Får inte fastna i nätet heller. Så. Binder alltså ihop hörnet med de som man kopplade ihop elen med. Så där. Och så kopplar vi in den i elstängslet som vi ju då har för korna. Också enklast möjliga lösning. Är man nära ett stängsel så funkar det ju även att ha startkablar till exempel som vi brukar köra till kornas follor. Men här får vi ha lite längre. Och så hänger jag den på en av eltrådarna där. Så, vi går tillbaka till öppningen. Ska vi koppla rätt stängsel till vår grind. Kan man använda den här för att det ska bli lite mer stabilt så kan man använda ett snöre också. De här snörena funkar också bra om man vill göra ett stag utifrån. Alltså stadga upp det så den inte slutar ett hörn. Så kan man sätta en liten pegg i marken och så dra ut med ett snöre. Men det behövs oftast inte. Det gör inte jättemycket om det slackar lite grann. Så, nu ska vi se här. Då har vi hörnen i ordning. Då ska vi kunna släppa in hörnerna. Koppla in vattnet. Jag brukar göra så att jag släpper ut hönorna så fort jag kan. Och sen fixar jag till det sista. När de redan har fått komma ut och äta gräs. Sådär. Då har vi vattnet inkopplat igen. Då ska vi ju göra samma procedur som vanligt. Att vi tar hand om, eller öppnar upp för redarna. Den här presenningen, den skyddar ju både från att de hoppar in i redarna och att de sitter här uppe på natten. Och till att börja med hade vi sittpinnar även här ovanför. Och då satt alla hönorna allra högst upp. Så då sket de rätt ner på. Nu har vi ju, hade vi fler sittpinnar än vad vi behövde. Så vi har plockat bort de sittpinnarna som är högst upp. Så nu är inte det något problem. Så presenningen är ju väldigt ren och fin. Sen sätter vi ju de här stegarna. För att hjälpa dem. Och hitta till mittenredet också. Sådär. Och när man är här inne så kan man ju se att allting är okej.
Att det inte är någon skadad hörna eller sådär någonstans. Det är så att för att vi ska få hela follan ordentligt krafsad så strör vi ut mat på olika ställen olika dagar. Och de äter ju upp varenda korn på en gång egentligen. Efter en kvart så är det knappt något kvar. Och sen äter de gräs resten av dagen. Och det gör ju att det finns aldrig något, vi har aldrig någon mat som står där hela tiden. Som kan locka till sig vilda fåglar. Men det är ju så att det finns inga vilda fåglar som ger sig in i en flock med hörnor så här. Det som kan komma är ju en rovfågel, men då är det ju inte fodret de är ute efter. Men annars så har aldrig någonsin sett en vild fågel hos hönorna. De är nog för många för att de skulle våga det. Det blir ju skillnad om du har en fast hage. Och att du fodrar maten på samma dag. Samma ställe, dag för dag för dag. Då kan vilda djur vänja sig vid att dit kan vi gå. Även råttor och så. Men här äter de ju upp allting på en gång och sen finns det inget. Sen vill vi även att de ska krafsa runt den här strängen med veketåg som ligger. Ja, då var äggmobilen flyttad. Hönorna är nöjda hoppas jag och får lite nytt gräs och beta. Och jag tänkte fortsätta, eller jag ska hem och dricka kaffe först och sen får vi se vad som händer idag. Så jag säger hej hej från Sundhult.